full respekt för Arne och andra som håller på att jobba och engagera sig i den här frågan. Men försök att hålla sig till sanningen i varje fall. Man behöver inte säga att de här vindkraftverken kommer att stå kvar som ruiner. Det kommer de inte att göra, för pengar kommer att finnas på kontot på Länsstyrelsen.